vet inte hur jag ska säga det här alltså. Det är helt sjukt. Hur kan jag ha missat det här? Tja allesammans! Så vad är det egentligen jag har missat? Det jag har missat är att tydligen så under mars månad så är det Air Max månaden. Så det här är tydligen en grej. Någonting som jag personligen har missat. Precis här nedanför mig så har jag någonting som är ganska speciellt. Det jag har här nere är nämligen en låda. Den här lådan har jag nämligen fått av dagens sponsor JD Sports. Så det jag tycker vi gör nu är att vi förflyttar oss till köket och så öppnar vi denna låda som jag har fått utav JD Sports. Okej, så vi befinner oss i köket med lådan. I den här lådan så ska det ligga 3 par skor som jag tänkte att tillsammans med er så gör vi en unboxing video då vi öppnar denna låda och kikar på de skorna jag har fått. Okej, så vi lägger bort den här lådan först. Det finns mer saker i den, men jag lägger den där så länge. Så kikar vi på första skorna. Här är ett par Vapor Max. Helt klart jävligt snygga skor. De här skorna var jag sjukt taggad på när jag fick veta att jag skulle få just dem. Jag fick välja mellan helt klart ganska många, eller ja, alla Air Max som fanns. Och Vapor Max är en sko som jag har varit sjukt taggad på väldigt länge. Det enda problemet med Vapor Max för mig är typ att jag kan inte riktigt avgöra om de är snygga på som så här vardagsskor eller om det är typ så här träningsskor eller när man riktigt ska ha på sig dem. Nu när jag fick välja dem så ett enkelt val. Och jag är sjukt jäkla nöjd med hur, alltså colorweaven. Jag har valt ganska enkla färger just för att det är så här grått, svart. Det är enkelt att matcha. Jag hade inte så mycket svarta skor så jag känner att de här kommer helt klart vara välkomna i min sneaker collection. Jag måste bara säga, det här är sjukt jäkla nice och jag känner att det här måste firas. Air Max månaden, Air Max månaden, Air Max månaden. Helt ärligt, någonting som jag måste börja fira varje år. Här är för Air Max månaden. Så jag har fått någonting mer. Någon påse ser det ut som. Ja, precis som jag sa. En liten påse fick jag också från JD Sports. Nästa par skor. Nike Air Max. Dessa Air Max 90s. Riktigt jäkla snygga. Anledningen till att jag valt de här i helt vitt var för att jag känner typ så här. Jag gillar ganska simpla skor. Jag gillar simpla färger. Helt klart en jävligt snygg sko. Grejen med de här skorna är att de kommer att bli smutsiga jäkligt snabbt. Det vet jag om. Man får bara försöka ta hand om dem så bra som möjligt. Men så länge som de är så här vita så är de jävligt fresh. Vita skor är alltid jävligt cleana så länge man håller dem just vita. Jag har faktiskt inte ett par Air Max 90 så jag kände det kan vara en bra sko att faktiskt fixa. Det här är en sko som man kan ha till nästan allt. De kommer ju passa till varenda outfit. Det är en helt klart väldigt bra vardagssko. En slitsko, men ändå jävligt bekväm. Vi har kommit till sista paret skor. Jag vet, tiden går snabbt för man har kul. Och det här känns fan som julafton alltså. Det är fan 3 par skor. Jag måste bara återigen tacka JD Sports för dessa 3 par skor. Innan vi öppnar de här sista så jag vill bara sjukt tacksam. Det är inte alla dagar man får 3 par skor. Namaste. Dessa skor var jag faktiskt mest taggad på utav alla. Det var de första jag valde ut. Från början så skulle jag bara få ett par. Så då när jag fick välja mellan alla Air Max
så var det just de här som jag verkligen var taggad på. Det här är bland de Nike-skorna som jag faktiskt tycker om mest utav alla skor. Det är nämligen Air Max 97. Air Max 97 fick jag ett stort intresse för efter att ha vunnit de här Waterspoon-skorna som är en blandning mellan Air Max 90 och 97 har jag för mig. De skorna har varit typ mina favoritskor hur länge som helst och därför så har det typ smittat av sig till att jag börjar tycka om de här skorna. De här skorna är typ de ultimata vardagsskorna. 97-orna är väldigt populära skor. Jag valde dem i svart för att det är väldigt enkelt att matcha. Tror det eller ej så har jag inte så många svarta skor. Jag tänkte på det här om dagen att jag gick igenom alla mina skor och jag har i alla färger. Jag har det i blått, jag har det grönt, jag har det rött, jag har orange. Alla färger har jag, men svart har jag typ bara ett par eller två par. Från det som när jag fick välja bland 97-orna så kände jag att ett par svarta skor som jag kommer att använda hur mycket som helst är ganska självklart val. Därför så landade det på helt svarta Air Max 97. De här skorna är jag verkligen sjukt nöjda med. Jag kan knappt vänta till att jag får ha på mig dem. Jag kommer gå ut med dem och bara gå sönder dem helt enkelt. Air Max 97 är min personliga favorit utav alla Air Max. Ni kan faktiskt skriva här nere i kommentarsfältet vilka er favorit Air Max är. Om det är 97-orna eller om det är 90-orna eller vilka det är. Kan vara intressant att höra vad ni tycker om just Air Max. Nu tänkte jag att vi går vidare i videon och faktiskt prova skorna för att se hur de ser ut på, hur de känns, om de är bekväma, om de inte är bekväma. Så vi drar och provar skorna. Wow, alltså 3 riktigt härliga skor. Om jag fick avgöra nu helt spontant efter att ha haft på mig dem i vadå, typ så här 2 minuter var, så tycker jag helt klart att 97-orna är de skönaste skorna. Det är mina favoritskor, men de var också skönast. 2 tyckte jag Air Max 90 var riktigt sköna också. Och sen så tyckte jag att Vapor Max var ganska obekväma, men jag kan tänka mig att när man har gått in dem så är de ruggigt sköna de med. Men för att inte heja någon, inte sänka någon, så tyckte jag i alla fall alla 3 skor var verkligen toppklass, super nice. Det här kändes typ som julafton för mig. Tack återigen JD Sports för det här. Om ni vill se mer unboxing-videos så skriv det i kommentarsfältet. Glöm inte att följa mig på Instagram, adda mig på Snapchat så kan vi prata om allt och ingenting. Annars får ni ha det så jävla bra, så ses vi i nästa video!